Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer och den särskilda utredaren Fredrik Wersäll. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer presentationen tillsammans med sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. God middag och varmt välkomna till den här pressträffen där jag ska få den stora glädjen att ta emot en utredning som har gjorts av riksmarskalk Fredrik Wersäll. Bara en kort bakgrund och sen ska jag lämna ordet till utredaren. Alltså bakgrunden är förstås en väldigt brutal utveckling när det gäller den grova organiserade brottsligheten och inte minst skjutningar och sprängningar. Oskyldiga som mist livet, barn som både brottsoffer och brottslingar. Allt som nu görs från regeringens sida handlar om att förstås med olika medel bryta den här utvecklingen. Tre huvudslag i den planen, att slå hårt mot det grova våldet, att strypa den kriminella ekonomin och att stoppa nyrekryteringen av barn och unga. En helt avgörande sak är förstås att människor vågar prata med polis och åklagare. Att man kan berätta för olika aktörer i rättsväsendet vad man har varit med om eller vad man har sett och vad man har hört. Men vi vet också att idag är väldigt många som är rädda och är rädsla för hot och våld, inte våga vittna eller inte våga prata överhuvudtaget med olika företrädare för rättsväsendet. Det innebär förstås att många brott inte klaras upp. Det innebär också i förlängningen att stora rättsstatliga värden äventyras. En av de första utredningarna som regeringen tillsatte var just den här, där en av huvudfrågorna rör anonyma vittnen. Det finns även andra delfrågor som ska komma i en andra omgång, bland annat rörande kronvittnen och tidiga förhör. Men jag är väldigt glad att vi nu har kommit till den första delen i det här uppdraget. Och då tänker vi göra så att först ska jag ta emot utredningen här lite rituellt. Sen går jag och sätter mig, utredaren får redogöra för utredningen. Jag lämnar några korta kommentarer och sen så kommer vi ta frågor och så vidare. Mm. Så ska vi börja med det rituella överlämnandet här. Mm. Tusen tack. Så ser den ut. Och så ger jag ordet till Fredrik Wersäll. Varsågod. Tack så mycket. Fredrik Wersäll heter jag och har haft förmånen, får jag väl säga, att vara ordförande i den här intressanta utredningen. Till min hjälp har jag haft en väldigt duktig sekreterare och ett antal experter från olika grenar av rättslivet. Polis, åklagare, domstolar, advokatsamfundet, brottsförebyggande rådet och så vidare. Och vi har nu producerat ett betänkande som heter Anonyma vittnen och som innebär ett förslag till en reglering av möjligheterna att vittna anonymt. Och innan jag går in på förslagen så tänkte jag lite grann sätta in förslagen i sitt sammanhang. För frågan om anonyma vittnen, den har diskuterats i många år. Och det har funnits argument för och emot. Och senast för ett par år sedan kom det en utredning som sa att det här med anonyma vittnen, det är inte tillräckligt angeläget för att det ska införas i Sverige. Och då när jag fick frågan om att ta den här utredningen och faktiskt lägga ett sånt där förslag, så tänkte jag på hur bevisningen har vuxit fram genom årtiondena sen rättegångsbalken tillkom på slutet på 40-talet. Då var modellen att man bedrev en förundersökning, man höll ett antal förhör och sen hade man en huvudförhandling. Och sen förhördes vittnen och målsägande vid den här huvudförhandlingen och så var målet klart. De brottsutredningar vi ser idag, de ser väldigt annorlunda ut. Idag har vi en teknikutveckling som har galopperat med en lång rad nya inslag som också genererar bevisning i brottmål på ett helt annat sätt än vad det har gjorts tidigare. Vi har övervakningskameror, en del med ljudupptagning. Vi har
polisens kroppskameror med både ljud och bild som används som bevisning i domstolar. Man kan tanka ner positioneringar från mobiltelefonmaster. Man kan läsa krypterade chattar på nätet. Alltså bevisningen ser helt annorlunda ut än vad den gjort tidigare och är i väldigt stor utsträckning teknikorienterad. Det innebär att det här att man har ett förhör som spelas in på en bandspelare och sen bryr man sig inte om det, utan sen har man ett särskilt förhör i domstolen. Det är, om inte en passerad modell, så är i varje fall en modell som är avsevärt mycket mer diversifierad än det var tidigare. Och jag har tidigare utrett frågan om tidiga förhör, alltså möjligheten att använda sig av förhör som är upptagna under förundersökning som bevisning under rättegången. En idé som jag tycker är rätt självklar med den teknikutveckling vi har, där man bland annat utrustar alla förhörsrum med både ljud- och bildupptagning och sådant. Och hela den här bevispaletten, den sätter frågan om också om anonyma vittnen i en annan dager. Där det från mina utgångspunkter inte alls är särskilt dramatiskt givet den här utvecklingen av bevisningen. Att man som en variant av att ta upp bevisning hör vittnen utan att man känner till vittnesidentitet. Det är bara en bland en mängd olika bevisformer som vi kommer att se i våra domstolar. Och då tyckte jag att det var en väldigt, väldigt kul och spännande uppgift att se hur man skulle kunna konstruera en sån där modell som svarar inte minst mot de rättssäkerhetsaspekter som ett sånt system föranleder. Och det har vi nu lagt fram ett sånt förslag som har som utgångspunkt dels att i så stor utsträckning som möjligt medge anonyma vittnen där så är befogat, samtidigt som vi lägger betydande vikt vid rättssäkerhetsaspekterna. För de måste man verkligen ta på allvar. Så det vi då föreslår, det är att det införs en lag om anonyma vittnen i brottmål. Lagen reglerar under vilka förutsättningar domstol får besluta att ett vittne ska kunna höras anonymt. Och det finns två grundläggande rekvisit och förutsättningar för att det här ska vara tillåtet. Det ena är, och jag kan säga att väldigt mycket av de här rekvisiten, de här förutsättningarna, de har sin grund i bland annat Europadomstolens olika prövningar av frågan om att tillåta anonyma vittnen. För Europadomstolen har ju sagt att anonyma vittnen kan tillåtas, men det ska finnas ett betydande anledning att kunna bevilja det, och det ska finnas betydande rättssäkerhetsgarantier, och det har vi tagit fasta på. Den första förutsättningen är att det ska finnas en påtaglig risk för att vittnet eller en närstående till vittnet utsätts för allvarlig brottslighet som riktar sig mot dennes liv, hälsa, frihet eller frid. Och det där är en viktig förutsättning. Det är alltså inte så att alla som känner oro för att vittna ska kunna vittna anonymt, utan det ska finnas en påtaglig, konkret risk för att det här vittnet ska kunna utsättas för någon form av brottslighet genom en pågående hotbild eller några andra omständigheter. Den andra viktiga förutsättningen, det är att vi säger oss att det här är ett så pass tydligt avsteg från vad som normalt gäller för vittnesförhör, där man ska veta vem det är som vittnar, att det bör vara förbehållet mer allvarlig brottslighet. Och den brottslighet som vi har tänkt oss då ska inkluderas i möjligheterna att höra anonyma vittnen, det är brott med minst 2 års fängelse i straffskalan eller annat brott om straffvärdet med hänsyn till omständigheterna kan antas överstiga 2 års fängelse. Det är alltså alla brott som har minimistraff 2 år, men också brott där man från domstolens sida
säger sig att straffvärdet, oberoende av straffskalans utformning, överstiger 2 år. En ytterligare förutsättning för att vittnen ska få höras anonymt, det är att skälen för anonymiteten uppväger de svårigheter det innebär för den misstänkte eller tilltalade att förbereda och utföra sitt försvar, och åtgärden ska vara lämplig. Det innebär att man ska titta på vad det är för typ av förhör och sådant, så att man inte nackdelen för den misstänkte eller tilltalade är så stor så att det inte uppväger skälen för anonymitet. Förfarandet är sådant att det är domstol som ska besluta om tillåtligheten. Både åklagare, misstänkt eller tilltalad ska kunna ansöka om anonymitet såväl under förundersökningen som efter det att åtal har väckts. Vi föreställer oss att det blir rätt ovanligt att en misstänkt eller tilltalad ansöker om anonyma vittnesförhör, utan vi tror framförallt att det är åklagare som kommer att använda sig av det här instrumentet. Den här ansökan ska då ges in och prövas hos rätten, och den rätten kommer ju känna till förstås vittnets identitet. Däremot, om rätten beviljar anonymitet, så kommer den rätt som den domstol eller den domare som dömer i målet inte känna till vittnets identitet. Och inte heller så kommer den tilltalade eller dennes försvarare att ha tillgång till vittnesidentitet när åklagaren ansöker. Och i det avseendet skiljer sig vårt förslag från vissa närliggande länder där försvararen kan känna till identiteten och rätten kan känna till identiteten, men de får inte använda sig av de uppgifterna. Och vi tycker från grundläggande rättssäkerhetsutgångspunkter att det är väldigt, väldigt viktigt att alla involverade i rättssalen har samma information om det här vittnet. Så att ingen sitter med information som den tilltalade framförallt inte känner till. Så det är en grundläggande förutsättning. När man då ansöker om att ett vittne ska få höras anonymt, och det är ju åklagaren då som ansöker normalt sett, så kommer inte den tilltalade eller misstänkte att vara motpart i ett sånt ärende. Vilket är ju rätt naturligt, för det är inte ens säkert att det finns en tilltalad eller misstänkt på det stadiet. Och de kan ju inte heller vara motpart, för då skulle de ju få kännedom om identiteten. Så för att bevaka rättssäkerhetsfrågor i själva ansökningsförfarandet, så ska det utses ett offentligt ombud som ska bevaka rättssäkerhetsfrågorna i ärendet. Offentligt ombud är inte ett ombud för den andra motparten, utan är allmänhetens ombud för att se till att rättssäkerhetsfrågorna blir riktigt belysta. Det här har vi hämtat från mönster från tvångsmedelsprövningar, där ju det här är ett etablerat system med offentliga ombud, en advokat eller en pensionerad domare eller sådant. Om man sen går med på anonymiteten, så kommer ju det här vittnet att höras anonymt och höras anonymt i rätten. Utöver själva anonymiteten, eftersom det ska vara ett vittne som riskerar att utsättas för någon typ av hot och våld, så ska man kunna vidta andra typer av skyddsåtgärder också för att skydda det här vittnes anonymitet på olika sätt. Det kan vara skärmar, det kan vara medhörning, det kan vara andra åtgärder som man kan vidta
i rättssalen. Och självklart så kommer ju inte rätten att kunna fråga om vittnesidentitet under rättegången. Och frågor som kommer från andra parten som har bäring på vittnesidentitet, den ska vittnet vägra svara på. Det införs också en ny sekretessbestämmelse i offentlighets- och sekretesslagen för att skydda identiteten. Den viktiga frågan då om rättssäkerhet, som ju har varit en av de bärande invändningarna i diskussionen om tillåtligheten av anonyma vittnen. Så med den här modellen som vi har valt, nämligen att rätten känner inte till identiteten på vittnet, den rätt som dömer i målet känner inte till identiteten på vittnet, så innebär det att den tilltalades rätt till insyn i all den bevisning som rätten lägger till grund för sitt avgörande, den tillämpas fullt ut. Det finns alltså ingen information hos rätten om någonting annat än det rätten dömer över. Och det tycker vi är en mycket central rättssäkerhetsaspekt som vi har velat stadfästa. Och sen kanske den viktigaste rättssäkerhetsgarantin som ligger i den modell som vi har valt, det är den fria bevisvärderingen. Och för att komma tillbaka till den här beskrivningen av hur bevisning har utvecklats som jag beskrev, så är ju domstolen numera van att värdera alla möjliga konstiga typer av bevisning i form av tekniska upptagningar och annat. Och bevisningen kan aldrig få högre värde än bevisningen har, så att säga. Så den omständigheten att vittnet hörs anonymt kommer ju att prägla domstolens bevisvärdering. Så alla osäkerheter om det här vittnet kan ha någon form av bakomliggande skäl att säga som han eller hon gör, eller att det kan finnas någon form av aspekter som påverkar trovärdigheten av det här vittnet, de kommer ju att tolkas till en misstänktes fördel. Så att bevisningen kommer värderas med utgångspunkt från att det här är ett anonymt vittne. Vi vet inte vem det här vittnet är. Och osäkerheten som det föranleder, det kommer att påverka domstolens bevisvärdering. Så vi har sammanfattat det så att ett anonymt vittnesförhör kan aldrig få högre bevisvärde än vad formerna för förhöret medger. Vad får det här då för konsekvenser? Ja, vi hoppas och tror att det här ytterligare verktyget i verktygslådan ska kunna medverka till ett bättre vittnesskydd. Ett av de riktigt, riktigt stora rättspolitiska problemen vi har idag, det är den tystnadskultur som omgärdar vittnen och sådana som har iakttagit olika typer av brottslighet. Det är ett stort samhällsproblem, och varje åtgärd som kan förbättra det problemet är av godo enligt vår uppfattning. Vi har förbehållit det här allvarligare brottslighet. Det skulle kunna i varje fall i vissa fall leda till att man får fram bevisning för allvarliga brott i större utsträckning än hittills. Vi tror dock inte att det här kommer bli oerhört vanligt. Om vi tittar oss runt i våra grannländer där motsvarande system finns, så ser vi att det används relativt sällan. Det används då och då. Vi tror att man genom metodutveckling på åklagarmyndigheten och inom polisen skulle kunna medverka till att det här systemet används i lite större utsträckning än vad man har gjort i våra grannländer. Men det återstår att se. Det här är inget dyrt system. Det kommer inte leda till några betydande kostnadsökningar för inblandade myndigheter. Och inte några särskilda kostnader i övrigt heller. Annat än på marginalen. Vårt förslag är att lagstiftningen träder i kraft 1 april
2025. Tack. Tusen tack för det. Jag skulle bara vilja lämna ett par kommentarer. Det första är som sagt var bakgrunden är ju som Fredrik Wersäll var inne på att det är samhällsproblem som så att säga är fokus för det här greppet. Och det gäller ju för övrigt de övriga också frågor som ligger på utredningens bord. Det handlar om att på olika sätt bryta upp en tystnadskultur som är utöver de allvarliga effekter som det får för möjligheten att klara upp brott. Också oerhört skadliga för tilliten till hela vår rättsordning. Om människor av olika skäl inte vågar eller erbjuds trygga former för att prata med polis och åklagare så kommer det också med stora kostnader för vårt samhälle i stort. Det andra som jag skulle vilja ta fasta på, det är förstås det jag tycker ändå är en slående sak. Nu har jag ju precis tagit emot det, men det är klart att vad jag uppfattar att utredningen gör är att man skräddar en sorts svensk modell av möjligheten att använda anonyma vittnen. Det vill säga foga in det i vår rättsordning. Och där tycker jag att ett par saker är väldigt slående. Det första är ju, och det är en fråga som jag själv såg fram emot att få ta del av hur ni skulle lösa ut. Just frågan om hur kan man säkerställa att alla som finns i domstolsrummet har samma information. Att ingen sitter på mer information. Jag tror att det är Norge exempelvis som advokaten har tillgång till ett vittnesidentitet men inte får röja det för sin klient. Och det är från advokat lojalitetssynpunkt med sin klient en hopplös situation. Och som inte skulle vara förenlig med i varje fall hur god advokatsed och klientlojalitet fungerar i vårt samhälle eller i vårt land. Men det har utredningen nu löst på det här sättet. Den andra frågan, och den är ju så att säga en fråga för den kommande praktiken, är hur vanligt eller hur viktigt kommer det här verktyget att vara i praktiken. Och där vet vi ju att ett skäl till att avvisa det tidigare har varit referensen till andra länder där man då kan se att det inte används i någon större utsträckning. Jag skulle ändå vilja lyfta upp två faktorer som kan vara värda att ta med sig för att rätt kunna värdera den frågan. Det första är förstås att vår samhällsutveckling skiljer sig väldigt hög grad från den finska eller norska. Alltså utbredningen av den grova organiserade brottsligheten, utbredningen av de brutalaste brotten, skjutningarna, sprängningarna, de dödliga i vårt samhälle är på en helt annan skala. Och det betyder också att de klanstrukturer, de tystnadsstrukturer vi har sett omgärda den här brottsligheten är, jag skulle vilja säga, helt annorlunda jämfört med exempelvis Finland och Norge. Så det här ska ju nu så att säga tillämpas i en annan kontext i hög grad. Den andra delen är, och det är ju rätt att utgångspunkten här är ju hur ska det här hanteras i en huvudförhandling i domstolen i ett skarpt läge. Men det är klart att ett viktigt användningsområde kommer ju potentiellt sett kunna vara att tala med någon i skydd av anonymitet för att få uppgifter som sen kan leda vidare till annan och skarpare bevisning. Alltså som ett verktyg i förundersökningen redan. Men hur det sen ska bli, det återstår att se när det här väl förverkligas. För det får bli min avslutande kommentar. Det är vår avsikt att det här ska förverkligas. Nu ska vi först skicka ut det på remiss på ett sedvanligt sätt och se vad andra aktörer har att säga om det här förslaget. Och sen ska vi bereda det framåt och med sikte på att få det här att träda i kraft så snart som möjligt. Och detta samtidigt som utredningen ska arbeta vidare med de återstående frågorna som också är väldigt betydelsefulla. Bland annat då kronvittnessystemet, de tidiga förhör som Fredrik Wersäll nämnde, men också ett antal andra, ska vi säga, sekretessfrågor som har en väldigt stor praktisk betydelse när det gäller att skydda vittnen. Exempelvis frågan om vid vilken tidpunkt en förundersökning ska bli offentlig. Det blir den ju idag i samband med att åtal väcks. Och det hinner hända en del, säger många praktiker, mellan den tidpunkt åtalet väcks och det att en huvudförhandling äger rum. Just vad gäller så att säga skyddet för vittnen och andra. Men det ser vi fram emot att få ta del av nästa år. Och med det så lämnar vi över till Erika Wide för att hålla upp pressträffen i övrigt. Tack. Ja, då tar vi några frågor i grupp. Vi kan börja där bak med Sveriges Radio. Jo, jag undrar det här med den fria bevisprövningen. Hur pass mycket värt det här kommer att vara då? Europadomstolen har väl sagt att det här får inte vara den huvudsakliga bevisningen. Det får inte vara den enda och det får inte vara den huvudsakliga. Men hur sker den här viktningen då av olika typer av bevis vid domstolen?
Det beror ju helt och hållet på vad det är för typ av uppgifter. Det som justitieministern säger, det kan ju vara av ett stort värde att tidigt i en utredning få även anonyma uppgifter för att kunna leda vidare i utredningen. Då har ju de uppgifterna sitt värde. I domstolen så beror det ju helt och hållet på vad det är för typ av uppgifter. Om det är uppgifter som typiskt sett är sådana så att man behöver en trovärdighetsbedömning för att kunna avgöra tyngden i uppgifterna, då kan det vara svårt att värdera dem. Men det kan ju också vara faktauppgifter. Det kan vara uppgifter som är av en karaktär att ett tillfällighetsvittne typiskt sett kan lämna dem. Där kan uppgifterna få stor betydelse. Men det ligger ju inom ramen för den fria bevisprövningen, att det där kan man ju aldrig säga i förväg, utan det beror helt och hållet på uppgifternas natur. Offentliga ombudet, ska den personen göra någon sorts bedömning av trovärdigheten, göra någon egen utredning vad som kan tänkas ligga bakom och så, eller vad blir den personens roll? Den personens roll är framförallt att bevaka rättssäkerhetsfrågorna. Personen är ju inte ombud för den misstänkte. Det kanske inte ens finns en misstänkt på det stadiet, men däremot allmänt sätt att bevaka rättssäkerhetsfrågorna på samma sätt som offentliga ombud idag används inom ramen för hemliga tvångsmedel och sådant. Och jag tror ju att offentliga ombudets viktigaste roll är att ställa lite knepiga frågor och så där inom ramen för processen och få prövande domstol att överväga om det här är en sån situation där vittnet ska kunna höras anonymt. Det kan finnas en lång rad olika inget fall är ju det andra likt, och omständigheterna kan ju vara, och det här är ju ett helt oprövat system, så det går inte att säga i förväg exakt vad som kommer att inträffa, men det är typiskt sett rollen ändå, att bevaka rättssäkerhetsfrågorna. En fråga där framme hos TT. Ja, två frågor till utredaren. Ett grundkrav för att vittnen ska kunna vara anonymt är att han eller hon löper en påtaglig risk för hot eller våld. Mm. Vad innebär det, påtaglig risk? Vilken typ av vittnen ser du framför dig? Kan det vara ett sånt tillfällighetsvittne som ser en skjutning i ett utsatt område, eller handlar det mer om insiders i gängen? Vilken typ av insiders kan ju vara lite knepigt, eftersom en av de faktorer som kan göra det väldigt svårt att ha ett anonymt vittne, det är att det finns en relation mellan misstänkt person och vittnet. För det är ju typiskt en sån sak som leder till att det knappast är lämpligt. Därför att den relationen behöver ju domstolen känna till om man ska värdera trovärdigheten. Så jag tror att det är mera tillfällighetsvittnen som har råkat bli åskådare. Men när man vet att i den här situationen, om jag träder fram, så kan jag råka ut för hot eller våld. Och det är tyvärr en inte alldeles ovanlig situation med dagens kriminalitet. Så insiderproblematiken, den leder nog relativt ofta till att anonymitet inte kan beviljas, för det blir svårt om inte domstolen känner till den här relationen. Min andra fråga är, du säger själv att du går längre i ditt förslag än många andra länder, i och med att varken den dömande rätten eller advokater får tillgång till identiteten. Och dessutom har du lägre krav på straff också för brottets typ. Mm. Varför väljer du att lägga kraven lägre där? Och när det gäller advokaterna, är det så att kan man inte lita på att svenska advokater håller identiteten hemlig gentemot sin klient? Jo, det kan man absolut göra. Men enligt vår bestämda uppfattning så hamnar en advokat i en omöjlig lojalitetskonflikt. Om advokaten känner till omständigheter kring det här vittnet som skulle kunna föranleda att ifrågasätta vittnets trovärdighet, om man inte får, han eller hon inte får berätta det för sin huvudman. Så, och vi tycker också från rättssäkerhetsutgångspunkter att det är otroligt viktig rättssäkerhetsgaranti att de som är satta att pröva målet inte ska ha någon överskottsinformation kring bevisningen. Utan de ska pröva bevisningen så som den ser ut.
Och det är inte att ställa kraven lägre, utan det är att ställa kraven högre enligt min uppfattning. Så det är bakgrunden. Ja, alltså jag kan inte på rak arm säga precis hur trösklarna ser ut i motsvarande länder, men vi tycker nog att, jag menar, 2 års fängelse är ändå en ganska hög tröskel. Det rör sig om allvarliga brott. Och allvarliga brott av en natur att ofta kan finnas problematik med hot och våld mot vittnen och sådant. Så därför tyckte vi, och det är en gräns som också finns väl etablerad i olika tvångsmedelssammanhang och så därför tyckte vi att det var en rätt lämplig gräns. Det kan man alltid diskutera, men det var en gräns som vi fastnade för. Har vi fler frågor? Ta GP. Till utredningen. Jag undrar, skulle du kunna sammanfatta lite kort bara, vilka är det som kommer att känna till identiteten på det här vittnet? Det är bara den åklagare, om det nu är åklagare som ansöker, och det är det normalt sett. Det är den åklagare som har ansökt om anonymitet och rätten som prövar ansökan om anonymitet och det offentliga ombudet. Men sen när målet kommer till huvudförhandling, då kan det i och för sig vara samma åklagare. Men det är väl ofta så att man har bytt åklagare också. Och då är det ingen som känner till vittnesidentitet i rättegången. Och vittnesidentitet får aldrig användas vare sig vid prövning av åtalsbeslutet eller i den kommande rättegången. Bedömningen av att mitt vittnesmål skulle kunna medföra fara för personens liv, hälsa och frihet, som du sa där. Kan du berätta lite mer kring hur ni tänker att den här bedömningen ska göras? Ja, det får inte vara bara en allmän obehagskänsla av att man är rädd för att vittna, utan det ska finnas konkreta omständigheter just i det enskilda fallet det behöver ju inte vara en förverkligad risk, men omständigheterna ska vara sådana att man kan säga att det finns en påtaglig konkret risk att just det här vittnet kommer att utsättas för någon form av hot eller våld. Sen får man ju tolka hela situationen som den ser ut. Har vi fler frågor? Med Sveriges Radio där bak. Jag tänkte bara höra med Gunnar Strömmer då. Du, för utredaren föreslår 1 april 2025. Du säger så fort som möjligt. Innebär det att du vill att den här ska vara på plats innan dess? Det är min utgångspunkt, att vi ska kunna tidigare lägga det något. Exakt hur tidigt det återstår att se. Nu har vi fått förslaget i praktiken idag, så ska analysera det noga. Det beror förstås också på vad som framkommer i remissomgången och så. Men vår ambition är att försöka få det på plats tidigare än då. 2024? Jag vill inte ge något datum idag, men jag lovar att återkomma när vi har det klart för oss. Jag vill också sätta in det i ett visst sammanhang. Därför vi gör ju en rad andra saker också som rör så att säga, vittnen och vittnesställning. Allt ifrån att skärpa straffen för, ska vi säga, övergrepp mot vittnen till att säkerställa att myndigheter som har ansvar för vittnesstöd har de uppdrag de behöver för att åstadkomma det. Vi kommer också, det tycker jag är en viktig sak idag att säga, det är ju inte så att anonymitet kommer bli en huvudregel när det gäller att vittna. Och vi vill därför också rulla ut det här i samspel med andra insatser, informationsinsatser och annat ägnat att så att säga öka människors benägenhet att vittna och också informera bredare om de rättigheter och det skydd man har som vittne, även om man inte kommer att vara ett vittne som skyddas av anonymitet. Så att hela det här greppet, kan man säga, kring vittnen och skyddet av vittnen och få fler att våga vittna. Det gör att vi vill hålla ihop den här helheten. Det påverkar också tidtabellen här, men vi ska återkomma till det närmare längre fram. Jag kan lägga till det med anledning av det ministern säger. Att det, för det skriver vi om en hel del i betänkandet. Att den palett av skyddsåtgärder som idag finns för att skydda vittnen, den ska självklart fortsätta att användas och förstärkas. Så anonymitet är så att säga sista steget i den processen. Så anonymitet ersätter inte på något sätt de skyddsåtgärder som man i övrigt
måste vidta för att skydda vittnen? För det här är ett generellt problem och ett stort problem. Och sen en annan fråga bara. Du har ju sagt tidigare att du vill tidigare lägga det här med visitationszoner och vistelseförbud. Finns det några nya besked i den frågan? Hur det går med det tidigare läggandet så att säga? I och för sig är samma besked som tidigare, men de ligger fast. Det blir alltså de dubbla minimistraffen för grova vapenbrott och allmänfarlig ödeläggelse, alltså hantering av sprängmedel på ett olovligt sätt. Det träder i kraft i januari. De här vistelseförbuden och polisiära, de ska träda i kraft i februari. Och visitationszonerna ska träda i kraft i mars. Det är den tidtabell vi har och det ska vi också leverera på. Ja, allting här i världen, eller rättare sagt inte allt här i världen, men i varje fall i den politiska världen bygger ju på att man har en majoritet bakom sina förslag. Och att det i den mån några av de här förslagen då berör, ska vi säga, det grundlagsnära området. Och om det då skulle finnas frågor där det kan vara aktuellt för någon att vilja väcka eller använda sig av ett minoritetsskydd, ja, då kommer ju det naturligtvis påverka tidtabellen. Men den frågan rår inte jag över, utan det vi kan göra det är att se till att väl genomarbetade förslag, och det gäller alla tre, så skyndsamt som möjligt kan läggas på riksdagens bord. Och om det då följer den tidtabell som är möjlig, så är också det ikraftträdande som jag nämnde, januari, februari, mars, möjligt. Men det bygger förstås på att riksdagen samspelar. Bra, inga fler frågor. Då bryter vi för enskilda. Då kommer vi ha Gunnar Strömmer där till höger och Fredrik Wersäll här till vänster.